Vad har du för förväntningar inför morgondagen? Ja, jag hoppas på en riktigt, riktigt bra tävling. Utslagsgivande banor och en riktigt häftig upplevelse. Och din egen placering, vad har du några... Min målsättning är att göra ett riktigt, riktigt bra lopp. Jag brukar ha som mål inför VM att jag ska springa 4 lopp på VM. Det ska vara de 4 bästa loppen på hela året från min sida. Och det är den målsättningen jag går in med, att jag ska göra ett riktigt, riktigt bra lopp. Och gör jag det, då är jag helt övertygad om att jag kommer vara där uppe och slåss om medaljerna. Men det är inte där jag mitt fokus ligger, utan mitt fokus är på mitt eget lopp. Du har tränat mycket i Stockholm och jag har läst lite grann om det, men nu är det västkustterräng. Hur får man ihop det? Ja, det är klart att det skiljer lite grann, men jag har ju varit här väldigt mycket på läger runt omkring och tränat på relevanta kartor omkring så. Jag har ju gjort i många år nu, 3-4 år sedan vi vetat att VM skulle gått här, så har jag hela tiden haft i bakhuvudet att hur ska jag göra Stockholm så relevant som möjligt då? Mm. Så jag har försökt att styra min träning även på hemmaplan mot lite mer kuperad terräng. Och det finns lite sånt? Ja, det finns lite så. Man får leta lite mer. Här är allt så liksom. Ja, men i Stockholm så kan man hitta om man letar lite, och där har jag lagt ganska mycket av min träning. Vilka ser du som dina största konkurrenter imorgon? Det finns ju många såklart, men om man tittar på tidigare år så är det ju fransmannen Thierry Chouchou och Olav Lundanäs från Norge och Daniel Hobman från Schweiz. De tre, de kommer alltid topp 6. De är alltid där uppe i toppen och slåss om medaljerna. Definitivt de tre, men sen så är hela svenska laget, hela norska laget och hela schweiziska laget, alla de löparna är riktigt, riktigt vassa. Sen kommer det alltid någon uppstickare från andra nationer. Men det är många som slåss om det. Får jag önska lycka till imorgon. Tack så mycket. Tack så mycket.